god jul! Oj, vad gott det där ser ut. Ja, det där ser jag jättefint och killa. Men mamma, jag måste nog tacka för oss nu. Nej, men älskling, vad är det? Jag vill åka härifrån nu. Nej, det kanske är bäst att jag går istället. Men vänta nu. Vänta nu, varför ska alla gå helt plötsligt? Ja, ingen ska väl gå förrän vi fått reda på vad det är som har hänt. Vad som har hänt är att Miltiadis har det grövsta förolämpat hela vår familj. Påstår att jag har finansierat er vinkällare. Ja, den är Sissis. Ja, jag är sommelier. Jag trodde du var kock. Ja, det är jag också. Kock och sommelier? Ja. Jaha. Ja, då får vi hoppas att du hinner vara lite mamma också. Ulf, vad är det du pratar om? Vi vill absolut inte få dig att känna dig mer obekväm, Simon. Vadå mig obekväm? Ulf hörde när jag sa att du känner dig obekväm i deras sällskap. Va? Ja, jag känner mig obekväm, Ulf, i ditt sällskap. När du kommer in till vårt hem och ifrågasätter vår livsstil. I dina homofobiska ögon så måste jag se ut på ett visst sätt för att det ska vara på riktigt. Är jag homofob nu också? Absolut. Men vänta, snälla. Det är därför vi inte har kunnat prata med varandra på 5 år. Du är homofob. Måste allt handla om er homosexualitet? Måste allting handla om att ni är gay? Kan vi inte bara få spendera en enda jävla dag tillsammans utan att få just det där nedstoppat, pappa? Vi är homosexuella. Det är inte någon jävla poäng som vi försöker plocka här, utan det är vår vardag. Vi vet. Vi vet det, Oscar. Tro mig. Men måste ni prata om det hela jävla tiden? Va? Allt handlar ju bara om bög och slick och porr. Nej, men vad